God morgon! Idag ska vi tävla lite gäddfiske. Vi kommer tävla i två olika lag. Det kommer vara team grå som är jag och Lars mot team grön som är Fredrik och Jan. Jajamän, och dagens tävling det går ut så här. Vi ska få fem längsta gäddor. Måste minst fånga två var per person för att de ska kunna räknas in i tävlingen. Och det är inte mycket mer att snacka om. Vi tar oss ut i båtarna så kör vi. Let's fish! Kul. Snyggt. Yes, nu har vi precis stannat till här i vassen och drar några första kast, så vi ser om det kan stå lite fisk. Vi placerar lite betesfisk som vi har sett på ekolodet. Så vi ska ta oss ner i den här viken, så får vi se om det kan smacka på lite gädda här nu. Förhoppningsvis så står de här och lurar. Jag börjar med en Westin Swim i färgen pike. Och du har hunnit dra i några kast. Vad har du kört med för beten hittills? Jag kör med Ricky, The Roach. Ska vi se. Än så länge ingenting. Men det kommer. Det kommer. Det kommer. Då är vi igång. Första kasten. Vi hittar ett litet betestim här, jag och Lars. Det är faktiskt fisk, eller betfisk under oss. Vi är i en insjö. Ganska brunt vatten. Kanske siktar ju på 30 cm eller något. Men jag börjar med en Giant Fish i Spotted Bullhead. Lars börjar med en Scout Lip. I en blå variant. Där ser vi det. Så vi börjar med två helt olika beten och ser om det är något som utmärker sig. Får vi se vart dagen tar oss. Om vi rör hem det här med en vinst. Lars drar fisk direkt. Vad kan det ha gått? 3 minuter? Ja, men det är något sånt. Och det är ingen jättebjässe, men det är skönt att vi har tagit första i alla fall. Så att den här ska mätas. Där lägger den sig emot. 64 första fisken. Jajamän. Skönt i alla fall. Bra, bra början. Jajamän, alltid lika kul. Här, jajamän. Här har du en handduk. Tackar, tackar. Kastade in i vassen, trodde att jag satte mig i gräs. Men så började det stonka på lite grann. Så att det är väl både och nu då. Jag tror han inte är så... Nej, den där. Den är inte jättestor. Då ska vi se då. Lägger han med huvudet på nollan. Där. Och vi kommer bak till... Vad står det? 68 centimeter. Jajamän. Andra fisken uppe i båten. Riktigt kul faktiskt. Premiärturen med nya gäddräsen. Han ska få simma hem. Jajamän. Där då sitter ni i första. Jajamän. Perfekt. Kul. På Ricky the Roach. Ricky the Roach, ja. Vad har vi? 72. Jajamän. 72 centimeter. Perfekt. Quick release. Snyggt. Kör vi. Nu kör vi.
hade precis en liten rackare på, en liten ettrig jävel. Ja, där klev han på igen. Oh, jäklar. Uff, ja, den där var liten. Det var sjukt. Oh, ja. Westin Swim levererar. Små gäddor idag. Sitter nummer tre då. Det är samma size på den. Jajamän. 67 cm. Det är inte de här vi vill åt, men det är en början. Ja, kastet efter. Den här är typ samma storlek, men för dagens tävling så är det ju ganska viktigt att mäta den här. Ja, titta, han är ju alert alltså. 69 cm. Plussa på oss lite grann i tävlingen i alla fall. Så jag får simma hem. Bye bye. Fy fan. Vad händer? Nu får vi fisk. Dagens största fisk. Ja, ganska lång. Ja, den där är skapad. Där har vi. Första fina, ja. Finare fisken i båten i alla fall. Så, 83 cm. På en Ricky the Roach. Skitmört. Jajamän, nu har vi fullt papper. Så att det går ganska bra i den här viken. När vi började fisket. Och det går ju faktiskt riktigt bra här inne. Fisken är på hugget. De följer efter, vi har haft många stötar. Så att vi fortsätter så får vi se om vi har ett bra mellanresultat till lunchen. Får vi kolla också hur det går för Linus och Lasse i den andra båten. Men Team Grön, det går ganska skapligt för oss. Ja, hopp. Jag har fiskat några timmar nu och det går inte så bra för mig och Lars. Jag har fått noll fiskar. Lars har fått en. Vi har haft ungefär, jag har haft en kontakt. Den fiskar man på fyra gånger men vägrar hugga ordentligt. Andra båten har väl dragit 10-12 fiskar nu och vi blir krossade som ni kan se. Men ni får se. Det är väl någon timme kvar till lunch och lunchrapporten och sen får vi se vad eftermiddagen har det. Det har börjat regna nu och ska väl hålla i sig egentligen hela dagen tyvärr. Men vi fortsätter kämpa i kastar och ha trevligt i båten. Det är det viktiga. Sen hade det varit skönt att få en fisk faktiskt. Jag ska inte ljuga och säga det faktiskt. En fisk upp hade gett mig lite bättre humör. Nej, jag är glad ändå. Kommer komma här snart tror jag. Och det kommer vara en bra fisk. Brunberg, den lilla jerkbaiten. Sjukt fin gång har den. Det här är i färgen skitmört skulle jag väl säga. Får vi se om den kan leverera något för oss. Vi behöver hitta lite aktiv fisk nu. Så vi får upp humöret och temperaturen. Regnet slutar ju tyvärr inte, det ökar bara. Så nu kör vi. Linus, vad händer? Jo, min första gädda. Kolla, spöböjet. Oj. Så jävla gött. Vad fan, den är bra ju. En X-buster. Ja, jajamän. Jävlar, min första gädda för idag. 1-1. Sjukt klockan skönt faktiskt. Och klockan är bara 11. Eller 2. Jag har ingen aning vad klockan. Vi ska mäta den här lite snabbt. Jajamän. Fisken är 73 cm. 73? Nej, 72. Nej. Jo. 1, 2. 1, 2, 3. Den är fan 74 va? Men kolla här nu Lars. Sluta nu. Här är 70. 1, 2, 3, 4. Det här är en halva. Ja, där är jag. Ja. Det är sant. Det är en och en halv och två. Så jävla skön är det. Så inte fuska. Ja, jag hör väl det. Ja. 72 cm. X-buster. I blå. Snyggt Linus. Jajamän, så bra. Jävla skönt. Bra jobbat. Ska få gå hem. Tack för fighten. Bra Linus! Yes! Strike Pro X-Buster Wolf Creek. Sjukt roligt. En 72 cm.
Så att nu är man inte fisk... Ja, ni vet vad jag menar. Så det är roligt. Kör vidare nu innan lunch en stund. Där satt min nummer två. Det är en mindre pjäs. Men det är fisk. Okej, det kanske inte är så jävla mycket mindre. Han har stort huvud. Linus, vad händer? Jag tror att jag hittar betet som jag behövde köra med. Aj. Jävlar vilket huvud han har. Gädda nummer två på ungefär 5 minuter. Ja, men det är bra gjort. Ska vi mäta den här också? Du har ju steppat upp totalt. 76a. Snyggt, Linus. På en X-buster igen. Otroligt smal, men sjukt roligt. Tack för fighten du också. Och så tar vi en större. Bra, Linus. Där sitter den till. Nej, men sen. Nu har det ett vatten, en och en halv timme. Det är skönt, den suger i. Det ser tung ut. Ja, den är helt okej, den här fisken. Jag gör oss lite grann, gör den. Yes, 77 centimeter var han. Tjock och god. Den mäter upp sig. Ja, vad härligt, en höjning. Ja, ja. Höjning. Oh. Ja, jajamän. Fasen, det går bra nu. Ja, lite nu. Ja, nu har vi som mål att försöka knuffa bort alla som är under 70. Och det där är faktiskt en bra höjning. Det är jag som ligger där med mina 60 fiskar. Så jag behöver ju faktiskt steppa upp lite. Men ja, vi kämpar på här i regnet. Tyvärr så är vädret inte det bästa för våran del. Det blir lite blött och kladdigt, men vad fan. Vi nöter på. Jag trodde jag satte mig i sjögräs, men det visade sig vara en liten ettrig rackare. Han bara studsar genom sjögräs här. Den där då kan vara en liten... Nej! Det var jag 70. Ja, men... Han tvungen att släppa. Det är för små krokar på den här stingersen. Åh! Det där var synd. Ja, det var fan synd. Jag hade behövt den där, ja. Ja, för små krok, inget att rekommendera. Slänger vi på en jiggskalle, 15 gram, kroken på ryggen och knytet en fluorkarbontafs, en stinger med en lite vassare krok, lite större än de som satt innan. Hoppas på att gäddan krokas bättre på det här då, än vad den gjorde innan, för nu har jag ingen lust att tappa mer fisk. Ja, nu har ju team grå här fyllt pappret. Tyvärr lite för små gäddor, så att ska vi kunna slåss om första platsen mot team grön så måste vi ju dra lite större fisk här. Men skönt i alla fall att vi fyller pappret och att vi i alla fall hittar lite huggvillig fisk. Vi hittade ju två snabba innan lunch och nu två snabba efter lunch. De efter lunchen var det väldigt små dock, men ja, vi hoppas att vi hittar lite större individer snart och kan vara med och fighta som de sista centimeterna som det gäller. Här har vi dubbelhugg. Det här är ju mat till den där. Ja, det är det. Ja, den där lilla parven ska få simma hem. Hur stor var den där då? 82 va? Mm. Riktigt bra jobbat. Höjer oss. Ja, det gör det. Perfekt. Ja, riktigt bra. Snyggt. Äntligen kommer solen fram då. Slipper vi regnet. Lite vind har det lagts på också. Lite krus i ytan. Det gillar vi. Vi står fortfarande och kör samarbete. Toppar laguppställningen. Så mycket det bara går för att vi ska ta hem den här fighten. Jag har ingen aning om hur det har gått för Linus och Lasse.
Men jag tror att de ändå lyckas plocka lite fisk. Vi kommer nöta på nu en timme till. Och jag vill ju så gärna förhöja mina små gäddor till 70 fiskar. Men vi kör på en timme till och så blir det en liten avslutning uppe på land sen. Så då är första höstfisket över. Och vi har ju dragit lite gäddor idag. Vad fick ni för längd, grabbar? 307 cm på de fem längsta. Det gick sämre för oss. Det gick sämre för oss, ja. Och en topp på 76 cm. Ja, vi får se. Vad fick vi då? 379, va? Ja, stämmer. Och en topp på 83. Ja. Det betyder att vi har vunnit. Bra jobbat. Kingarna av sjön. Bra jobbat, grabbar. Tack för domar. Jag går bara. Så att vi har ju förlorat. Men ett stort tack till Martin Brunberg för att vi fick testa dina beten. Så glöm inte att kika in hans webbadress här under. Grymma bet. Ja, sjukt fin gång på dem. Ja, det är inte mycket att tillägga. Har ni gillat det här, som vanligt, tumme upp klippet. Börja prenumerera på vår YouTube-kanal om du inte gör det. Så du inte missar nästa avsnitt vi släpper. Skitfiske på er allihopa. Let's fish.